den här uppgiften så har jag en andragradsfunktion som endast har ett nollställe och jag ska hitta ett samband mellan A, B och C. här. Och Nollställen det är ju ställen där funktionens värde är noll. Så jag tittar på när då A, x i kvadrat plus Bx plus C är lika med noll. Jag vill använda pq-formeln så jag delar samtliga termer här med a. och Jag delar egentligen 0 med a men det blir ju bara 0 kvar. Så jag får här då x i kvadrat plus b delat med a gånger x plus c genom a är lika med 0. Och sen då börjar jag lösa med pq-formeln så x är lika med halva koefficienten här med ombytt tecken. Så det blir minus b delat med 2a. Det är ju hälften av att dela med a. Du att dela med 2a plus minus kvadratroten. Och sen då får jag kvadrera det här. Så jag tar b genom 2a i kvadrat. Minus c Delat med A. Och då är det så här att ett nollställe ger att det här B i kvadrat delat med förlåt B, B genom 2A i kvadrat minus C delat med A. Där gick händelserna i förväg lite grann och plockade bort parentesen direkt. Vi kan skriva sådär. Det ger att det här som finns under rotentecknet, det måste vara noll. För kvadratroten av det här, det måste också bli noll. Så att vi bara får en rot som är det här. Plus noll och minus noll. Så det här, nu kan jag använda de av potenslagarna. Så den här parentesen kan jag ta bort och nu får jag det här b i kvadrat delat med. Och så sen är det allt som finns här nere som ska kvadreras. Så det blir 2 i kvadrat som är 4 Och sen a i kvadrat sådär. Och så sen minus c genom a. Och det här är lika med noll. Sådär. Nu tar jag och adderar c delat med a på båda sidor. Så får jag b i kvadrat genom 4 a kvadrat lika med c genom a. Och så multiplicerar jag med 4 a kvadrat på båda sidor. Så får jag b kvadrat är lika med 4 a kvadrat c delat med a. Sådär. Nu har vi kommit bra bit på väg. Jag ser A i kvadrat där och delat med A. Så ett av A där kan jag förenkla bort där mot ett av A. Där. Och då får jag att B i kvadrat är lika med 4 gånger A gånger C. Och här har vi sambandet. Så svar. Sambandet är B i kvadrat är lika med 4 gånger a gånger c. Så, där. Så om då eh, b i kvadrat, alltså om koefficienten före x i kvadrat här är lika med 4 gånger den koefficienten gånger den konstanten. Då kommer den här andra endast ha ett nollställe. Det där är en rolig uppgift, jag hoppas det gick bra att följa med. Jag önskar er lycka till när ni löser sådana här uppgifter och så hoppas jag att vi ses igen lite längre fram.